Hallo, hallo. Hallå och välkomna till oss av Moddice. Jag ska spela Bloody Trapland. Vi har spelat lite innan. Eller vi har spelat mycket innan. Så vi gjorde lite skiss. Och nu blir det time out. Ja, som ni kan se så är det matlag. Så det här Bloody Trapland är extremt lagigt. Men vi behöver väga in igen. Vi behöver med. Let's go! Ja, jag måste erkänna så är det finns den här spelen, men jag måste bevisa att jag kan. Jag känner att ID fixar snäppet bättre än Bibel. Ja, det gäller ju, det viktiga är att man har ljud. Ah! Jag visste att det kommer. Jag visste det. Och vi har kämpat extremt i fält, som alla vet, med inspelningar här typ 50:e gång. Men vad skönt. Man borde bli typ tryck ner och trycka på det här. Nej, vad fan, så fastnar du knappt. Jag bryr sig. Okej, vi kan ta andra banan. Vi har fastnat. Nu laggar du. Nu laggar du. Oj, Åge klarar den direkt. Va? Så lät det. Ja. Okej, det här kommer bli en lång resa med våra tre bros. Ja, vi vill tacka våra prenumeranter. Särskilt Oskar Johansson som var vår första. Det är stort. Tänk när vi har 100 000 sen. Tänk på dig, Oskar Johansson. Vilken king. Nej! Nej! Jag missade den. Ja! Ja, sluta på mig. Kör vi där då? Sluta på mig. Det gjorde du det. Nu har du försvunnit. Vad fan gör du nu? Står du där? Står du där nere? Nej. Vad fan är det? Du får stå där. Jag ser inte ens. Jag ser inte. Där dog jag. Ja, det då. Gå då. Ja, du. Så. Gå och säg dig. Längst ut. Jag står där. Men längst ut. Längst ut. Hej. Rät ut. Hur skulle du säga då? För rät ut. Stjärnorädd. För ut. För ut. Hej. Jag kan döpa det här till finishing double Bloody Trapland in 3 minutes. Ja men, ja. Jag kan döpa det till Bloody Trapland in Bloody Trapland. Åh, kolla, jag är klar. Vilken... den här bränden är cool. Jag vill låta själv. Jag kan hålla botten här för dig. Jag är klar ändå. Kom och ställ den här borta. Kolla. Teamwork! Teamwork. Teamwork på Moddice. Dagens visdomsord. Det är stort. Teamwork är viktigt. Moddice 2014. Alltså Moddice har ju potential att bli ett stort namn. Det är ju ett snyggt namn. Det är bara så att vi älskar Oskar Johansson. Vi älskar vara tre prenumeranter. Som inte ens nej, är svenska Oskar Johansson. Som inte ens är svenska. Jag bara gillar mina Battlefield. Nej! Ja, ni får gärna gå in och kolla våra andra videos. Det är mycket bra Battlefield montag, eller montag. Gameplay där. Nej, du glömde att ducka. Gillar ni Battlefield kan ni glömma kan jag säga. Nej, Bibel. Nu har du försvunnit från min skärm. Fint, men du... Nu kommer du igen. Alltså, vad fan. Mycket roliga game of scary maps där också. Det är extremt roliga game of scary maps. Jag skulle rekommendera det. Extremt läskiga, det är som man nästan kissar på sig när man kollar på. Det är på gränsen. På gränsen till för läskigt. Exakt. Oj. Enkelt.
Jag undrar när släggen kommer. Oh, släggen. Ja. Ja, vi får fängt på den. Ja, vi ser ju alla vem det är som har skitsen av oss på här. Här kan ni se att jag inte kommer komma ut från här hoppet, för det kan inte. Jag kan inte hoppa. Nu laggar du. Nu är det time-out. Jag är redo på ett time-out. Fan av. Va? Dagens sound. Vad fan dog jag av? Jag hoppar på det. Varför kan jag inte hoppa för? Varför kan jag inte hoppa för? Ah, jag ser inte det. Du kan inte hoppa. Och sen hoppa. Nej, jag kan bara... Oh, jag får klara. Ska jag gå in eller? Oh, nej, det är ett tag in. Gå! Ja, men du då? Nej, jag har fått fett. Spö! Vänta, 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 vänta. Kör du! So you can tell what you will, keep my walk. Ian tar just nu en kisspaus, det gör jag. Kissa på. Då kan ni se när Ogge känner en leverans. Och kolla om speltiden inte är med. Jag har inte så tidigt i min film om jag märker det. Han kan väl stå, ja fan är lite bättre än mig. Men nu ser vi ju! Jag har spill. Och så bara. Jag har en karta. Wow. You can terrible win my walk. Vad gör? Än är det dåligt att tala. Vad fan? Äntligen, vad försvinner det här hjulet? Vad är det då? Vad är det då? Det är lagt i frågan. Det här hjulet. Fan, ja, träna samtal mitt i skiten. Nej. Anders. Nej, men. Va? Vad sa han? Oh, gud, vad nej. Ja, nu är det då spelar vi Örebro. Så om vi vill ha en fanmeet, kan ni... Det är bara att komma ut på torget här på Örebro, så är det bara... Att på måndag ska komma. På fredag. Vi är inne. Ja, nu. Fredag nu. Fredag. Jag vill träffa dig, Roske Johansson. Åh! Oh! Såg du den, eller? Klockan, minut... Vi träffar Mordice. Ska ni vara på... Ja, men klockan... Ja, det är roligt. Då har vi färdigt med Mordice. Det var kom. På Örebro klockan 5 på fredag. Vad fan, hoppa inte på mig, Åge! Åge. Åge. Åge! Rogge, håll på med! Jag klarar inte av att falla. Jag klarar inte av det här igen. Går inte. Ja, men vi är väldigt intresserade i piano båda två. Vi studerade hotellservice. Vad fan? Det gjorde vi i Värnamo faktiskt. Jag inte göra bra. Nej. Nu vet ni lite om oss. Ni kan skriva lite mer i kommentar. ska skriva. Vad har ni för intressen? Har något husdjur? Har ni någon dröm om en prinsessa kan inte göra det. Vad snygga sista. Nu skriver ni framåt i kontraktet. Vad fan gör jag då? Klarar inte skit. Jag kan inte falla. Du får räkna med att du klarar den själv. Alltså, det här tror jag ett år. Men jag kan ju inte hoppa under den sen ju. Sen hoppa upp. Va? Man ska under spiken upp på bron, inte?
Det är ju typ omöjligt. Är så omöjligt. Men jag kommer ju för fan ingen vad jag på med. Vad gör jag med mitt liv? Vad gör vårt liv? Åh! Det var... Åh, den här kan jag klara. Nej, vi svär där på måndags. Vi har en regel här på måndags. Åh oh, jäklar, det var kul. Inga svordomar. Inga svordomar, inget illa mot islam. Illa. Jag klarar inte någon. Klarar du en? Nej. Timed out! Woo! Jag tror du klarar den. Nej, jag gör det. Vi blir bytt i valet. Vi blir mördad av en chattning. Vad fan gör jag då? Vänta, nu. Jäklar! Vad fan händer med mig? Jag är så Jag är olyckan! Olyckan! Åh! Krasch och plagg, lyckan! Nej men vad... Ja. Vill ni ha mer så här info om oss så kan vi... Men varför flyga bara? Ska vi ha en Q&A Sunday här? Q&A Sunday with Mondays. Det funkar ju alltid. Vi tycker inte att Örebro är bäst. Vi står ju på fest hos Madelena i Örebro och så är ni... Ja, så vi, bara så alla vet våra tre prenumeranter så är vi med på Skavla på fredag. Det är nya youtubare och då ska de ta med oss fram till ett video här. Högtension så. Ja, ett snyggt namn. Så där, det är ju det som är viktigt nu för tiden. De bara moddar som har jävla snyggt och bara tog de oss bakifrån och bara... Tog dem och språk. Nej, det gick nu. Hörde du? Du är rolig. Alltså jag pissar på jag vill bara klara den. Jag förtar den här. Men låt mig ta den då. Den är ny. Åh, nej. Ja, vad fan. Men! Det här som hans hoppa. Men! Oh, vi behöver vara klara, men det här ska inte hoppa, idiot. Nej, vad ska vi kalla våra prenumeranter? Man kan ju alltid ha någon där för utan. Idioterna. Ja, från och med nu är ni idioterna, speciellt du har skrivit en sån. Vad fan heter de? Vad heter han? Typ Fass. Något FFM. Vad säger du? Alltså det är ju bara liksom... Battlefield. Ja. Idioterna är våra prenumeranter. Men kan de sluta lagga, eller de laggar sig inte ens kan hoppa nio? Det blir förbannade, eller? Kolla vad jag är då. Jag ser inte riktigt min färg. Kolla. Du är inne i skit. Kolla nu. Ta, vänta. Jäklar. Vänta. Det är en jäkla boost där. Oj! Okej, ta mig. Vänta, jag kommer ta dig. Kommer du ut så lägger jag mig på dig. Ah! Oh. Nej! Du, kom inte nära för då skickar jag ut den. Snasen. Nej, kul. Nej, där går jag. Nej, nu går jag. Va? Vad går jag? Vad var det här? Åh! Oh, timed out. Och jag är en av till. Jag är just en va. Åh.
Ja, men skämtar med liv, eller? Vad fan gör jag då? Svärk då? Nej, förlåt. Nej, nej! Du tog det, du tog det. Nej, jag ser inte så. Vad håller jag på med? Ians stora bror är det jag växte igen fett, va? Nej, jag kan inte. Han tar hand om på Örebros sjukhus. Åh, en som heter Magdalena. Han är väldigt snäll faktiskt. Faktiskt. Alltså, sjuk... Akta på det, eller? Sjuksyster är inte så jävla elaka som man tror. Sa du nazister? Sjuksyster. Lagerna. Någonstans. Vad hjälp oss. Våra tuffa liv i liv. Alltså, vad fan har jag på med? Mm. Kan du sitta och ligga där, eller? Var ligger du? Bara den... Alltså, skämten är ju på toppen då. Men jag klarar inte av banan ändå. Kan du sitta och ligga där, eller? That's what... Isen. Om ni undrar så har ju... Jag är tillsammans med... Nej, Nina Dopre då, alltså. Igen tillsammans med... Soffan. Drömjärn. Vad fan gör du? Alltså, vad händer? Hör du mig? Jo. Men! Skämtar du med mig? Skämtar du med liv eller? Jag vill göra en shoutout till Hulten. Hulten var då en kille som gett oss mycket inspiration till det. Han har gett oss... Han är också bara en editor. Han är nog editor på Moddice. Han ska ha mycket cred. Han ger oss mycket kärlek i livet. Men jag fattar ändå inte vad man kan göra. Vi funderar på att ta med Bulten i något... något avsnitt senare, så om ni vill se Bulten så får ni kommentera vad ni vill. om ni vill att Bulten ska vara med i video, så kommentera. Och lämna en gillning. Lämna en gillning om ni vill att Bulten ska vara med. Vad fan tappar jag mig där borta? Kan jag sluta ligga eller? Kan du sluta vara där så jag kan klara på honom? Fattar inte som en bra man. Så här. Nej. Det här går ju inte! Iman. Alltså! Och vad gör jag? Det går ju, alltså det är ju en ren omöjlighet. Alltså. Jag kan inte. Jag kan inte, jag vet inte. Jag kan inte. Jag kan ju inte. Jag kan ju inte. Jag vill så, nu tar vi det jävligt lugnt här. Så ja. Men hur ofta kan han skjuta då? Wey! Isfix, jag säger O-A-I-D-I-D. Jävlar vad du dog! Det ser O-A-I-D-fix, det ser O-A-I-D-fix. Han är O-A-I-D-bör, jag ser O-A-I-D-bör. Jag ser O-A-Bulten, jag ser O-A-Bulten. Ja, men kom ihåg att gilla om ni ser Bulten. Ni får inte glömma att... att lämna gillning om ni vill att personen. Hur ska vi beskriva Bulten som en person, ja? Att jag tycker han är en fin person med fin bröstor. Jag ska beskriva honom som väldigt varm.
varm hjärta. På insidan och utsidan. Han vill ju liksom Mordax bäst. Han hjälper oss med allt det funktionella liksom. Utan han skulle inte vara på. Han är ganska het. Du är het. Ljugo. Gå då! Ja! Åh! Nej! Jäklar, vad hände? Jag var löpte. Ja, vad fan. Satan. Nej. Det var ju snyggast jag sett. Du var död, ja. Och en sån bög i... Nej, som inte bög. Håll tolerans. Håll tolerans. På svordomar. Det är underbart. Oj, vad snyggt jag gör det. Och hopp. Därför föräldrarna ska låta och... kolla vad. Klarar du det? Fattar nu. Jag klarar den. Hur fan klarar du det? Vad fan ska jag? Åh, jäklar! Ja, såg jag inte ens första gången. Aj, så stor jag för långt nu. Så var det där. Nej! Way! Så var det att jag klarade, ja. Kolla här då, vänta. Här ska man upp, här. Så upp här. Nej, vänta. Fan. Kolla då. Man ska upp här. Ska man upp här. Upp och in här. Så man här borta. Yeah, yeah. Sen kan man bara gå här. Och så är man klar. Yeah, yeah! Han är rutinerad! Jag är jävligt rutinerad. Och denna är god. Jag säger till alla. Fan! Nu laggar jag inte. Vad för helvete? Det går det? Vilken jävla tajming. Jag måste göra något annat nu. Nej! Vad så hoppar jag på den? Wey! Men! Jag dummar den. Jävla. Kan du göra det? Alla klara. Fan! Alltså du laggar ju sönder. Alltså det kan vara bra ibland. Ibland så fastnar liksom alltid. Och då kan man vara dåligt liksom. Jag måste gå samtidigt. Det blir mycket lättare då. Kan inte du försvinna? Du är vägen för mig. Åh! Oh, jag klarar det. Nej! Men! Åh, oh, jag glömde att man måste hoppa lågt. Ja. Satan. I pörk, eller? Pörk, eller satan. Där, ja. Vad gör du? Ja, vad skön, jag fattar. Hey, stod kvar där. Du var ju i början, vad skön. Stod kvar där. Plattan kommer inte ner till mig. Plattan kommer inte ner till mig. Står jag helt stilla vid starten? Nej, nu löper jag faktiskt. Jag dog jag. Funkar det nu? Ja. Du vet att du förstör hela mitt liv eller? Jag hade klart det. Helt seriöst. Du var inte där eller?
det var ju, jag dödade dig i början. Ja, alltså, ja. Men det var ju mega lag. Nu laggar det. Nu ska jag passa på. Hoppa inte på mig nu, för fan. Åh, men! Oscar! Vad var det någonstans? Vad var det någonstans? Jag hade precis klarat den första. Jag har inte belaggat sig på vanlig. Nej, det går inte där, va? Alltså, vad är det som hände? Hoppa! Hoppa! Amen! Kommer man. Sådär, ja. Jag hoppar på det. Du står i början, kan jag hoppa på det? Nej! Fan heller att du hoppar nu. Jag hoppar på det. Sluta! Lägg ner. Jag hoppar på det nu. Nej, jag är inte ens i målet. Ja. Nej, det är snart slägga något. Nej. Oj, vad lätt man klarar. Jävla. Det här är min. Jävla. Det här är min. Nu laggar. Nu laggar. Men! Men. Jag ställer mig på knappen nu så får du jobba. Jag ställer mig på knappen nu så får du jobba. Jag ställer mig på knappen nu så får du jobba. Jag ställer mig på knappen nu så får du jobba. Va? Va? Vad händer? Är du tillbaka? Ja. Okej, det här var part 1 på Blast Grappler. Nästa gång så startar vi på den vi var på. Jag hoppas vi inte. Tack och hej. Tack för att vi tittade. Hejdå.